heter Nelly Andreasson, är 29 år gammal. Jag jobbar på ett sågverk. Jag trivs bra och jobbar med lite mer fysiskt. Och jag är nog lite sån att jag tycker om att jobba mer med sånt som män jobbar med. Jag fick barn tidigt, i 17 års ålder. Och sen efter det så blev det tre till under denna tiden. Jag tycker väldigt mycket om musik och spela mycket förr. Och nu känner jag att jag vill ta tag i musiken igen. Saknat jättemycket verkligen. Mina barn har varje år talat om för mig att jag måste prova och söka. Och jag sitter hemma i soffan och så säger de att det mamma ska du stå. Vad tror ni då? Vad har morsan för möjligheter att ta sig förbi den grymma juryn? Hon är väldigt bra på att sjunga. Ja. Jag tror hon går vidare faktiskt. Bra. Kör hårt. Ja. Tack så mycket. Det skulle innebära stor lycka för mig att komma vidare och vinna Idol. Och då kommer jag känna att jag verkligen håller på med det jag brinner för. Välkommen. Tackar. Mm. Är du idolen vi söker? Ja, jag tror. Varför då? Ja, så att jag tycker att jag kan nå ut till folk. Till folk? Till folk. Jag tror jag levererar. Härligt. Vad ska du sjunga? Jag ska sjunga en Gretchen Wilson-låt, Holding You. Kul, vi gillar henne. Ja. Mm, varsågod. Tack. Tack. I don't need a whiskey to drown after pain. Ja, vad tror ni juryn tycker om det där? Ni kan förstås rösta och tycka till här på tv4.se. Och vill ni ha svaret på frågan då, kollar ni på TV4 ikväll.